Ja, ska vi börja? Ja. Jag heter Maria Malmberg Wallin och jag är museilektor på Brohjorts hus. Och jag sitter här tillsammans med... Med Olof Landström. Mm, som ju är vår utställare just nu, ja, i Brohjorts hus. Och hade saker och ting varit mer vanligt så hade du varit på plats i museet och berättat om ditt konstnärskap. Trist, det blev inte så att jag kunde komma dit. Nej. Så därför så är vi här hos dig nu istället. Ja. För att ändå ge lite grann ett smakprov till vår publik om hur du tänker kring dina bilder. Så om vi börjar från början. Hur kom det sig att du blev illustratör? Ja, mina föräldrar var ju båda konstnärliga. Jag började rita. Först så tittade jag bara på min syster när hon ritade. När jag var riktigt liten alltså. Och sen när jag var ungefär 4,5 tror jag. Så började jag rita själv och sen har jag fortsatt. Ja, du slutade aldrig. Nej. Och visst var det så att du flyttade till Sverige och utbildade dig också? Ja, eller min familj flyttade till Sverige för att min pappa ville göra en speciell bok. Mm. Och hittade en förläggare i Sverige och därför flyttade vi hit. Mm. För du är född i Finland? Ja, född i Finland. Mm. Född i Åbo. Åbo till och med. Ja. Mm. Men sen gick jag i skolan i Helsingfors. Mm. För de som är i min generation och kanske lite äldre så tror jag de flesta känner igen dig från början från de här filmerna som du gjorde. Ja. Med Kalles klätterträd. Och... Det var början av 70-talet som vi satte igång med den just serien. Och då, redan då så var det du som tecknade mycket, visst var det så? Ja. Men även din hustru? Ja. Mm. Lena Landström. Jag gjorde formgivningen och animationen. Mm. Och Lena, min fru, hon gjorde bakgrunderna till just miljöerna i filmerna. Men redan då hade du börjat göra bilderböcker innan du gjorde film? Ja, bland de första var den här Ur en kos dagbok som Beppe Wolgers hade skrivit en text. Just. Och det var ju kul. Ja, den är fantastisk. Jag vet inte vad han tyckte om det, men den gick bra att sälja. Ja, verkligen. Och trycktes på nytt och på nytt. Mm. Ja, visst. Så det var ju kul. Mm. Och sen fick jag ju kontakt med Barbro Lindgren. Mm. Och det första jag gjorde för henne var de här texterna till God dag, god dag skivan. Det skulle komma ut då i bokform. Mm. Det behövde illustrationer. Och sen träffade jag Peter Cohen och han ville göra film, animerad film. Och han pratade om att han skulle vilja bygga ett trickbord, sa han. Och jag hade ingen aning om vad ett trickbord var. Vad är ett trickbord för någonting? Mm. Så sen förstod jag att det var det. För det som, var till det tecknade. Till kameran så behövdes det liksom ett speciellt sorts fundament för att kunna göra animerad film. Mm. Och det där som man gjorde på den tiden då, helt analogt va? Ja. Det tog lite tid, eller hur? Det tog lite tid. Det skulle vi räkna med. Vi kalkylerade med ett år och det tog drygt 3. Ja, mycket jobb. Men sen så hände det en massa saker under den tiden. Så, jag menar, vi fick barn och Lena och jag och det, allt möjligt. Mm. Jag tycker det är lite spännande för när man tittar på de filmerna så kan man liksom känna igen din stil fortfarande. Så som du tecknar idag. Hittade du ganska snabbt ditt sätt att teckna och vilka material? Ja. Är det samma slags material? Alltså, jag tycker att jag har gjort väldigt många olika sorters saker men ändå verkar det som att jag är lätt att känna igen. Mm, precis. Ja. Och jag tror det är något som många tecknare upplever, att folk känner igen deras teckningar. Det är lite som en handstil, tänker jag. Men det är ingen medveten stil som jag har valt. Liksom, att nu ska jag rita i ett speciellt maner, utan det blir så. Mm. Du visar ju böcker, eller flera olika böcker i Brohjorts hus, originalbilder. Mm. Och då är det bland annat Barbro Lindgren som du pratade om. Med
böckerna om Benny. Kan du berätta lite om hur det gick till med det samarbetet? Ja, som det nästan alltid gör när det är någon, när det inte är man själv som genererar manuset, så jag får ett manus och så läser jag det en väldig massa gånger. Så tänker liksom, är det här, går det att göra något bra av det här? Jag säger inte att det inte är bra, men det är inte någon färdig bilderbok. Va? Och kan jag liksom bidra på något sätt så att det blir en bra helhet? Och det är ju en hel del funderande. Fast ofta känner jag ganska snabbt om jag tycker att det är lockande. Och hur kommer du fram till hur personerna ska se ut? Eller grisarna ja, i det här fallet? Ja, nej men det... Här var det ju tydligt att det var en... Det sa nog Barbro från början att Benny var en gris. Mm. Pojk, eller liksom en sån där sagofigur som ser ut som en gris. Det är väldigt konstigt att överhuvudtaget alla dessa djurfigurer i sagor. Ja, men vi har ju våra bö och bö också. Ja. Men det, man kan inte säga att de är får. Eller kan man det? Nej, det var också en fundering jag hade. Eller de är väldigt mänskliga. Ja, de är bara figurer på något vis. Som uppträder mänskligt. Det blir ändå en annan dimension. Ja, på något sätt får man en lagom, en bra distans också. Genom att, det är inte riktiga barn va? Så kan det... Ja, det blir något helt annat då. Är det roligare att rita djur också? Eller? Ja, jag känner mig friare då på något sätt. Att få göra de här, vad ska man säga, sagofigurerna. Ska vi prata lite mer om just om Bu och Bä? Så är ju det ett samarbete med Lena Landström. Just det. Hur skiljer det sig från... Till exempel då, när du jobbar det är ju så att vi sitter och pratar ganska mycket. Det gör, får jag ett färdigt manus så är det inte så mycket att prata om. Nej. Så då samarbetar ni mer med hur text och bild ska berätta? Eller? Ja, själva idén. Det första vi gjorde var Nissens nya mössa. Och så tyckte jag det ganska roligt med alla de S-en i titeln. Liksom Nissens nya mössa. Och sen fortsatte vi att fundera på andra titlar. Vad en kul titel liksom. Så gjorde vi, så hittade vi på en del titlar och sen började vi fundera, och när boken heter så, vad handlar den om då? Ja, så ni började med titeln. Några böcker nämligen så. Det är spännande just hur bilden och texten berättar tillsammans. Känns det som att det är mer, jag kan tänka mig att det är mer lätt att arbeta tillsammans med Lena som kan ändra texten om bilden berättar någonting. Ja, men sen har vi samma tänk ungefär. Att jag menar vi tycker ungefär att samma saker är bra. Eller vi känner att nu det där funkar. Det där är kul. Precis, för det är ganska mycket humor i böckerna också. Ja. De är roliga. Ja. Jag gillar en lite lågmäld humor Och man kanske inte uppfattar allting för första läsningen, men att det kanske dyker upp sen. Men det är också lite roligt hur man inte riktigt kan sätta ålder på Bu och Bä. Nej. Hur de kan vara barn eller vuxna eller någonstans mitt emellan. Du hade väl med på utställningen några bilder från Piggor och Suggor också, de här tursteckningarna? Ja, nej, men de är också spännande de bilderna, för där jobbar du ju svartvit. Ja. Och med lite inspiration utav Tove Jansson, visst? Jo, mycket. För det var böcker som du läste när du var liten del. Ja. Jag var ju väldigt inspirerad av hennes tidiga böcker. Men jag tycker det är fint hur du använder streck och linjer i de svartvita bilderna för att skapa ytor på samma sätt som du gör ytor när du målar med färg. Så är det fortfarande de här ytplanen som finns. Olika strukturer också. Visst. Jo, skuggningar är väl, och mörker är ju också, tycker jag, du har ett speciellt sätt att måla. Den här boken är ju
så fin i alla de här mörka partierna som blir på kvällen. Nej, men det är ungefär som silhuettklippning. Jag menar, där kan man ju se vad som helst i den här silhuetten. Mm. Just. Och apropå de här böckerna så är ju det här också ett samarbete som vi visar i Brohjortshus där du har jobbat tillsammans med Lotta Olsson. Just det. Det var roligt. Ja. Där fanns det någonting i berättelsen som ja, det var väldigt annorlunda också att göra något bildet till någonting som var på vers. Mm. Vill du berätta lite om hur du väljer vad i texten du illustrerar? Ja, det kan jag ju inte säga generellt vad jag väljer, utan jag vill välja något visst. Jag vill berätta så att jag inte ser precis vad texten säger, utan att det ligger liksom, det ska ligga rätt men inte precis pang på, va? Mm. Visst. Fast ibland är det så också, där det funkar. Jag menar, det går inte att säga något, exakt hur man gör på bästa sätt. Nej. Men det är roligt om det finns liksom en liten förskjutning ibland. Så att det känns mer levande så. Mm. Jo, för du har ju skrivit en text om att berätta med bilder som ska komma ut i november. Ja, det finns ju bilder också. Ja, absolut. Men där skriver du också om just hur bild och text lite grann förhåller sig till varandra. Att man inte just ska prata i mun på varandra. Och också en passage tycker jag är spännande där du beskriver hur man måste lita till läsaren att kunna fylla i. Precis. För att det ska bli mer spännande att läsa boken. Jo, man kan ju lägga ut lite ledtrådar i bild eller spår. Mm. Spårar sånt som har hänt eller spår. Eller är det något som visar vad som kanske kommer att hända? Mm. Och i boken Bu och Bä får besök så är det ju väldigt tydligt hur du jobbar just så. Därför att den här katten som kommer på besök. Omslaget. Jajamän. Så på bilden så vet man ju ganska tidigt egentligen att den finns där. Medan i texten tar det många sidor innan katten dyker upp i berättelsen. Ja, och innan Bu och Bä fattar att det är en katt och inte en skottkärra som gnisslar. Precis. Ja, spännande hur text och bild får berätta just lite olika saker. Jo. Mm. Jag tror att många är lite nyfikna på tekniken du använder när du målar. Det är många som står och tittar på färgen och funderar på. Vill du berätta lite grann om det? Jo, alltså jag jobbar ju analogt, så att, på akvarellpapper. Det är en teknik som ser ut som akvarell, fast det är inte akvarell. Nej. Utan det är flytande akrylfärger jag använder, som man köper såna små flaskor med pipett. Mm. Sen har jag en massa blandkoppar. Mm. Och fördelen med dem är att man kan lägga ytor ganska tunt. Om jag till exempel ska måla en himmel som är med månen sådär, som är perfekt. Så kan jag lägga ut den väldigt tunt först. Och sen kan jag gå på hur många gånger som helst på nytt för att få den att djupna. Mm. Huvudsaken är bara att den föregående färglaget får torka ordentligt. Va? Men det löses inte upp. Mm. Om det hade varit akvarell så skulle det föregående färglaget lösas upp och det skulle bli lite, vad ska man säga, sorgkanter här och där. Mm. Så det här är en teknik som passar mig bra. Men den är lite omständlig. Mm. Och ibland jobbar jag med täckande färg också. Mm. Men när du gör ditt original, då är du redan på det klara med hur den ska se ut. Ja. Jo. Så det ligger mycket skissarbete bakom, jo, kan visst, man tänka. Visst. Mm. Jag skissar oftast i ganska liten. De allra första skisserna är ju väldigt små. För jag tycker det ger en större frihet att det kan hända saker som jag inte riktigt har kontroll över. Och det är bra i det stadiet. Det kan bli skojiga överraskningar. Och sen när jag har fattat att någonting är skojigt så försöker jag behålla det. Det var jättetrevligt att få komma hit och hälsa på hos dig och få ställa några frågor. Ja, trevligt med besök. Ja, men tack. Och så hoppas vi på att det blir andra tillfällen till att mötas igen när samhället öppnar upp så småningom. Jag skulle tro det. Mm.
Så tack så jättemycket. Tack själv.